det var en underlig historia den. Jo, ni förstår, det var en steg att öppna en flygplansfotölj som skulle upp och dansa. Och, ja, just ja, ja, nej, det måste jag berätta. Ja, alltså biljetterna till Evymix, de släpps ju nu på torsdag, 10:00. Jajamensan, gå in på www.nöjeskompaniet.se så boka det. Jag är med, förstår ni, jajamensan. Hela första akten är nästan bara jag, men däremot andra akten, det är det också bara jag nästan. Så det, men det tycker jag ni ska göra. Och skulle ni inte kunna nu så kanske ni, ja, till Kristianstad den 26 och 27 januari. Ja, det ses för där, förstår ni, jajamensan, det är så trevligt. Ja, historien, ja. Jag tar bara slutet, för det är ju ändå det som är roligast. Jo, för då sa gräshoppan, underbyxorna syns. Ja, just.